Nu släpper vi pucken för den sista matchen i den näst sista omgången. Mycket varmt välkomna till Husqvarna Garden. HV71 mot Djurgården är igång. Ja, när Djurgården byter så öppnar det ju upp sig. Så åker man hela vägen och räddningen ifrån Boman. Och så får hon skottläge här utifrån, blir till passning för styrning. Pucken lös framför mål och så är den fortfarande lös och så kommer inget skott därefter. Och nu släpper vi pucken för period nummer två. Och vi gör det i form av powerplay HV. I Armborg, och så blir det friläge här när Armborg tappar pucken. Här kommer Petet. Brett Petet, och vilken räddning från Keisala. Man slarvas där, läge och jätteviktig räddning från Keisala igen. Frågan är om man får någon bättre möjlighet. Slarvas där och jätteräddning två gånger om ifrån Keisala. Så vinner Djurgården och den här matchen kommer att inte gå in i målhall som följde med den där pucken och då är det mållöst. Ja, kommer loss här Ljungåker. Ljungåker utanför. Så kommer det friläge här nu för Djurgården. Djurgården kan avgöra och det gör man! Brett Petet avgör den här matchen. Hon gör det i förlängningsspelet och det tar inte många sekunder. Första målet i matchen kommer under förlängningsspelet.